Glass, Ingesson. Whoa. Stäng av den här kameran nu. Ja, ut och knalla med ingen mindre än Glass, Ingesson. Kolla en boll under granen. Har du lagt ut den eller? Damma till den. Får se vad det går för. Ja, jag ska göra. Kolla tallen där borta nu. Nu ska vi få se. Old Champ. Är du med? Här kan det bli snyggt. Ska få se på en riktig kanonkul. Ja, sparka inte på mig bara. Här kommer den. Träffar ju! Snyggt! Snackar de om träbjörn. Wow! Shit! Sänkte ju tallen!